är det i alla fall så att det är game nummer tre mellan Evil Geniuses och Team Secret. Det är samma tre grande finales och det är exakt samma bands och picks som sker i början. Däremot så släpper man vidare Shadow Demon från Secret-sidan nu. Får se om det är så att EG har hittat en ny kärlek i den hjälte som jag och många med mig tycker minst om att se på, alltså Shadow Demon. Vi får se om det är så. Ja, jag har inte en aning. Jag tycker att Visagen är en starkare band vilken dag i veckan som helst faktiskt. 5 seconds remaining. Reserve time. Det är exakt samma bands Katfan. Katfan ligger efter bara. Men det är kul att folk inte lyssnar klart på meningar Radiant innan team de pick. hoppar på en. I alla fall Shadow Demon. Ja, jag vet inte. Jag vet inte alls vad jag tycker om det. Men Secret, de har i alla fall svar på fucking tal. De droppar Shadow Demon och Queen of Pain direkt. Det är ja, riktigt, riktigt fint. De har ju kört det här en del innan Artisi på Shadowfiend och Queen of Pain på S4 och det funkar riktigt, riktigt bra. Det har funkat bra. Jag har inte sett det jättemycket på slutet dock, men 10 seconds det har remaining. fungerat väldigt fint back in the days i alla fall. Och det är ju två 5 seconds remaining. starka, starka hjältar som gör otroligt mycket skada på olika sätt dock. Reserve time. Däremot så kan jag väl Storm kanske Spirit. tycka, wow, Storm Spirit, Dire nu har team plockat ban. Samael, kommer att köra Storm. Vi får se om det blir en legendarisk storm eller om det blir magplask. We shall see. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Katfan, ligger du efter 2 minuter? Jag har ingen delay på streamen. Radiant team ban. Ja, strunt samma. Lion blir utbannad från EG i alla fall. Får se vad man väljer här. Nu är ju Samhälls hjälte upplockad. Kan absolut vara Fears hjälte också, men det är Samhälls. Men Fear kan absolut spela hjälten. 10 seconds remaining. I vilket fall som helst. Leshrac blir utbannat. Dire team ban. Jag skulle väl tippa på att man fortsätter banna support så här. Jag vill höja ett varningens finger för att det finns kvar en Broodmother här som Sai skulle kunna plocka upp. Får se om EG är med på 10 det. seconds remaining. Vi får se, vi får se, vi får se. För er 5 som seconds är remaining. nytillkomna tittare så är det jag Blood som castar, Mats alltså. Och det är så att Reserve time. Kim, han är i Stockholm på e-sports-SM, kommer hem i tidigt i 8:an i morgon bitti kommer han hem och då ska han göra lite radio vid 10 och sen kommer han till streamen och leker med er som vanligt. Ja, så ligger det till i alla fall. Fnas, han är tydligen sängliggandes i mystisk sjukdom. Vet inte vad det är, men han kanske har kastat för mycket på slutet, blir sliten, så kan det vara. Den som lever får se. Ja, det är också. Det blir nyx, okej. Men då finns det alltså en brood att Radiant plocka upp om team man ban. vill. Risken med att plocka upp en brood här dock är ju att det andra Radiant laget team då pick. direkt kan plocka en Earthshaker eller dylikt som de här lagen är duktiga på att spela. Men det blir en Clockwork till Team Dire Secret team och pick. Sai och då är väl Core-hjältarna klara. EG har ju all chans i världen att svara på det här nu på lämpligt sätt i och med att man har 2 core-hjältar kvar att plocka upp. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining.
reserve time. I wonder. Keeper of the Light blir det på EG i alla fall. Ska bli intressant att se vad man väljer att plocka upp för supports här. Shadow Demon, usch, vad tråkigt. Är nästan så jag hoppas att de får äta upp det på något sätt. Det är... 5 seconds remaining. Reserve time. Hmm. Alltså Lion är borta. Nyx, varför bannade man ut Nyx? Kan det vara så att man vill gå den här äckliga jävla medusan? Kan det vara så? Dire team pick. Medusan skulle nog inte alls vara tokig här, men det skulle kunna vara det. Ja. Rubik. Ja, Rubik är en given plock när man har Kuroki på laget. Men jag är lite alltså EG's pick säger typ ingenting egentligen just nu. De säger så lite tre picks kan säga om ett lag. Man kommer ha lite anti-push, heal, late game. Shadow Demon, bra rädda faktor såklart. Nu är det två cores kvar och även här finns ju Broodmother kvar, men Mirana blir okej. Radiant team, man. Spännande. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Reserve time. Ja, får se om man vill banna ut här då. Miranan är ju en pick som jag inte är jättevan vid att se. Eller den har jag inte sett på väldigt länge. Jag är till och med osäker på vem som ska spela den. Om det är... Universe eller Fear. Ja. Verkar inte de ha koll på själva heller vad det är de vill bli av med. Ja, Being Broodmother till slut. Skönt att slippa handskas med den. Jag funderar dock på vad man ska plocka upp här. Alltså från EG:s sida. Vad... Ja, Miranan är ju såklart en jättebra kombo med Shadow Demon. Det är ju väldigt lätt att sätta pilar tidigt och helt rotera sönder ett lag. Jag skulle typ vilja se Night Stalker nu. Med Silence till Storm. Map Pack lite senare när man får upp sin scepter och sådär. Jag hade inte alls tyckt att det hade varit särskilt dåligt. Däremot så är det väl en pappihjälte kvar, så det blir väl typ en Dazzle eller Enchantress finns kvar om det är det man vill gå. Finns ju en del Enigman för allt i världen finns ju kvar också. Men jag vet väl inte om det är så bra Enigma game det här. Kul förut att man har typ två av världens bästa Enigma-spelare i Sai och Pappi i samma lag. Det är kul. Ja, du Secret. Du. Ja, det blev en Enchantress. Ska vi se då, sista picken här. Jag skulle nog gärna se att det är
någonting köttigt härifrån EG-typen Kentaur. Vet inte om jag tycker att ja, Universe, alltså Phoenix finns kvar. Eller om man plockar en hjälte till Fear, alltså och låter Universe köra Mirana, alltså köra Fear, alltså någon, alltså Phantom Lancer finns, kanske inte den bästa picken just nu, men just saying, vi får se vad det blir. Jag har inte en aning. En Beastmaster, var inte alls beredd på. Sådär, då är det i alla fall dags. Det är Summit 3. Det är även tredje matchen mellan Evil Geniuses och Team Secret. Ja, till och med tredje matchen under den här turneringen. Även tredje gamet då, som jag menade, av den här bästa femmen. Det står 1-1 i matcher. Och ja, du, jag vet inte vilka som leder efter den här. Jag tycker om båda lagen väldigt, väldigt mycket. Kul att se Mirana, jättetråkigt att se en Shadow Demon, ni vet, lite give, lite take. Det ska bli intressant att se i alla fall vad som ska bli av detta. Fear plockar i alla fall upp en Mirana och det kan ju bara bli kul. Och Universe Beast måste, ja det är ett tungt lag det här från båda håll. Hur som helst. Vi är in-game och det är game nummer 3 som jag sa. Det är Summit 3 Grand Finals. Och ja, jag börjar väl än en gång med Secret som har valt att spela Radiant även denna dag. Secret, de ställer upp med Enchantress, eller Puppy på Enchantress ska jag säga. Ursäkta, 2 sekunder. Sådär. Nu kommer jag inte ifrån. Sådär. Sai, han kommer att spela Clockwork. S4 plockar upp Queen of Pain. Kuroki kommer att spela Rubik som så många gånger förr. Och även den här mannen har spelat den här hjälten många gånger. RTC på Shadow Fiend. Shadow Demon kommer att spelas av PPD. Passar väl honom perfekt. Han som kanske är en av världens bästa defensiva supportspelare. Samuel, han kommer att spela Storm Spirit i mitten. Universe, han plockar upp Beastmaster på offlane. Här har vi Aoi 2000 på Keeper of the Light. Och vad passar väl bättre än girig supportspelare än att spela den här som kan farma lika bra som vilken carry som helst. Och sist så har vi Oldman Linton Loomis, also known as Fear, på Miranan. Ja, jag ser fram emot det här väldigt, väldigt mycket. Och det blir hyping, yeah. Ja, ingenting mer med det. Noterar ni nu också när jag gjorde rätt att overlayet, att det var rätt overlay nu från början, så att jag inte bara får skit när jag gör fel, utan jag kan få lite plus när jag gör rätt också. Det känns som någonting som ni glömmer av ibland. Det är bara liksom dumma saker när man gör fel, och sen när man väl gör rätt då är det ingen som märker det. Tycker jag är kolla! Chatten vill mig väl. Så jävla gött. Tack så mycket. Ja, det blir en timeout på Mary Boppen alltså. Eller vi tar en ban. Banna Mary Boppen så där. Så, nu är Mary Boppen bannad. Gött. Så. Har jag bannat Mary Boppen idag också. Det känns skönt. Just det. Och där ser vi PPD uttrycker alltså. Ja, det är fint uttryckt. En sak som jag tycker att det är värt att tänka på när det kommer till Miranan här, alltså som vi kanske inte ser plockas upp jättemycket,
Men vi ser alltså att det är en människa som sitter på någon form av riddjur. Och det som är mest intressant av allt är alltså att hon är 50% kentaur. Och det är någonting som inte alla är helt med på. Men så är det i alla fall. Ja, det tycker jag är värt att ta upp i alla fall. Fuck you, Orange. Ja, de här spelarna känner varandra lite för väl, tror jag. Alltså, de håller på att tonta varandra här. Ja, Sai får ge upp topprunan till Stormen på Samael och Arteezy får bottrunan. Och Fear kallar Sai för pussy i chatten. ja, so professional. Men det är klart att de ska ha lite roligt också, inte bara spela Dota hela dagarna. Så där, ja. Vad tror ni om den här då? Mirana, Fear på Mirana, lagga till lite för mig där också. Jag ser fram emot det i alla fall. S4 och Kuroki, de... alltså, Extremag, han säger stop talking, stop trash talking please or both will get level penalty for the next map. Ja, här har man lyft upp Universe och kör väl lite grann i honom. Det är väl mest för att säga ifrån snarare än att försöka få en kill. Och ja, det är väl ingenting tokigt i det. Däremot så tror jag väl inte... Ja, Universe kommer ha en bättre, ännu en gång, en bättre offlane än vad Sai kommer ha. Det kommer att bli tungt för honom att få XP i den här lanen. Och dessutom har man den här otroligt långa poken nu också med AoE 2000 som kommer att vara väldigt, väldigt jobbig. Men det går bra i mitten för Arteezy mot Stormen som sig bör. Det står 9-2 i mitten och det är ja, mycket tack vare Pappis harass med det här creepet, satyren som är här och kolla vad hemskt han är. Ja, däremot så kommer Samuel och han rushar faktiskt en flaska och där får han faktiskt killen. Så nu fick han en flaska lite tidigare än tänkt till och med. Men det går bra som sagt för både S4 och Arteezy. Det ska det väl göra på de här lanesen också, speciellt när de har understöd. Nu finns det en smoke här. Jajamän, det finns en smoke och de vet att det inte finns någon ward här. Och då ska man väl kunna få... någon form av utdelning här. Jajamän, de får först en courier. Får de Samuel här också så är det hur stort som helst. Jajamän, det är Kuroki som plockar upp den. Och det är här är hur stort som helst att inleda med. Först ett first blood, eller först kuriren ska jag säga. 150 guld till samtliga i Team Secret. Och sen får man dessutom first blood i mitten på Stormen. Och det är hur stort som helst. Det var Kuroki som fick first bloodet. Det är inte lika stort som att Stormen dör. Det är mycket exp till Arteezy. Ja, inte jättemycket när man är tre som delar på det såklart. Men det är fin exp i alla fall. Och det är framförallt en ledning. Man får stå och ta lite creeps och sådär. Bra rotation av Team Secret. Något annat kan jag inte säga. Yes. Ja, ja, du är riktigt fint spelat av Arteezy. Vända sig om det, han får mycket creeps. Han ligger på 21 last hits, 3 minuter, 17 sekunder in mot Stormen som ligger på 9. Så det är väldigt, väldigt fint spelat av Arteezy. Så det blir intressant att se vad han väljer att gå för vägar. Vi har ju sett på slutet att det är vanligast att man går meka. Jag gillar det faktiskt. Jag tycker att meka är ett item som har fungerat väldigt, väldigt bra på Stormfiends genom dagarna. Kanske att jag tycker att det är
Jag gillar ju också när man kör lite mer offensivt, men nu är det Sai på tal om att köra offensivt. Vad fan gör du ända här? Ja, han har lyckats dra med sig alla från hela topplanen. Nej, hela laget är här. Det är 5 spelare här från EG och det har han i alla fall lyckats med. Någonting annat kan vi inte säga. Artisi kommer att gå ner här och få bottrunan ganska enkelt. Samtidigt ser vi att Fear har fått en viss... Har man vision på det? Det tror jag inte att man har faktiskt. Jo, det har man. Man vet om att Fury är en viss och att han antagligen är här i mitten. Artisi kommer väl att vara försiktig här. Det gissar i alla fall jag på. Tills man ser att Artisi är tillbaka topp och ja, Sai. Även han är passande nog lite försiktig efter det som just hände. Jag har missat en kill. Vem är det på? Det måste jag kolla upp direkt. Det är på Samuel igen, va? När och hur dog han? Ja, oh, jag har missat det helt och hållet i alla fall. Bra jobbat, Mats. Där har vi i alla fall level 6 till, eller nästan level 7 till Artisi och inte riktigt level 6 än för Samuel. Så det är väl en ganska tydlig vinst för Artisi i mitten, får vi lov att säga. Men hur kunde jag missa det? Nu kommer en till rotation innan han är level 6. Och nu är du samma, eller är du väldigt, väldigt högt upp. Får se om de ska kunna gå in på det här. Om ni ska gå så är det nu innan han får sin level 6. Och nu står han perfekt nedanför här. Förstår inte vad de väntar på riktigt. Ja, här kommer de också. Kuroki lyfter upp och det här är en enkel kill på Samuel. Samuel hade 3 gånger hittills. Vi har ju dock sett att han har en tendens, den här pojken, att komma tillbaka in i games med den här hjälten. Men ja, det är absolut en bra start att börja så här mot en storm så att han får ligga efter ordentligt. Det är väldigt, väldigt fint spelat av både Kuroki och Pappi att komma in på de här rotationerna. Samtidigt så ser vi att S4 är den som leder i form och ja... I alla fall i last hits. Vi ska hoppa över lite på Networth snabbt och bara ta en titt. Ja, vi ser att det är ganska jämnt. Det är ganska så jämnt. Men det är framförallt 2 spelare ifrån Secret som ligger före 1 spelare i Fear då. Och Miranan är ju inte en sån här riktigt... Alltså det är ju verkligen en fighting-hjälte på många sätt och vis. Men det är ju en hjälte som inte gör så mycket högerklickskada förrän långt senare in i gamet. Man har absolut en bra spel i Q-spel, man har invissen som är hur stark som helst i vissa lägen och man har en pil som kan stunna någon i 5 sekunder. Det är inte så tokigt det heller, men ja, det krävs sin spelare att spela den hjälten på ett effektivt sätt på den här nivån, så mycket kan jag säga. S4 köttar på här nere, ligger fortfarande bra till och ja, den här starten talar ju Secrets, eller för Secrets vägar eller man ska säga. Hur går det då offlanesen? Det är väl det som kan vara intressant här. Sai level 3, Universe level 4 och här har man fått syn på Aoi, men ja, de har dessutom fått syn på Sai och Sai, du är faktiskt inte död här för att Samuel är noob och har inte skillat i Electric Vortex och ja... Då får man faktiskt skylla sig själv där lite. Den där hade det varit en superlätt kill om man hade skillat lite smartare. Kim hade ju gått igång på det här nu. Det kan jag säga. Jag tycker också att det är helt fel. Faktiskt. Electric Vortex, en pinne i alla fall. Det måste man ha. Nu håller de på att prata om mat i chatten. Nu jag kan ju säga att jag inte har ätit idag då för att toppa Mary Boppin som är löjlig och åt klockan 11. Det tycker jag är svagt. Jag har inte riktigt haft tid, men det har varit fullt upp med annat. Nu ska vi se här. Aoi, ja, han är i mitten så länge. Han har fått ta över mittlanen medan Storm är här och hatar sig själv, misstänker jag. Ja, får se. Ja, det blir en meka på, det är flaska och eller PTs uppe på Artisi och det är på väg mot en meka, gissar vi väl på, när han har plockat upp en chainmail. Och det här tornet, ja, det är inne och sjunger på typ näst sista refrängen i alla fall, det är 400 HP på det. Pappi, ja, han har format på ganska så bra här i skogen får jag lov att säga, med Power Thread, så han är även dedikerad Ward-köpare. Vi får se om det är så att
Kurke som har plockat upp mana skor kommer att välja att gå på en four staff eller kanske en blink dagger i det här gamet. S4, han har tryckt på, fått ner det här tornet och ja, 9 minuter in. Vi ser last hitsen är helt abnorma faktiskt för den här artisen. Han har plockat upp en haste nu också, så byta till net worth. Ja, vi ser att han ligger på lite drygt 500 guld i minuten nu på artisen. Det är väl inte fy skam. Saida, level 4. Och ja, har det lite jobbigt uppe här som han sig bör när man möter en trialing. Nu är det bara en dock och då kan man ha lite mysigare, men det är fortfarande tungt att möta en ensam Mirana som är 3 levelar högre. Men exp ska han väl kunna få. Nu ska vi se, nu kommer Artisi att gå in ganska hårt här på mitttornet. Det kommer en intälpning från Samuel som har power threads och flaska, men ingenting mer till sitt namn. Och det här kommer väl att vara ett torn som inte man kan kontesta från EG, utan man måste backa ut en arg kentaur här också. Som är förvånansvärt lite människa måste jag säga. Det här kommer det upp. Ja, det är en PPD. Oj, en S4-stund. Varför jag säger S4 blir stund när han tar av allting faktiskt. Och där faller dock S4 mot Aoi 2000. Och Samuel in och tar en kill där. Ska man hinna få ner Samuel? Kommer man inte hinna få här in? Jo då! Det får man visst. Det säger Artisi plockar upp killen med sin race. Oh, det kommer en stund. Men den kommer bara att vara i 5 sekunder. Det kommer inte att hända någonting mer efter det. Ja, fin stund nonetheless av Mr. Oldman Clinton Loomis heter han. Sai här då, han är nästan level 6, det är ganska fint faktiskt. Man rör sig upp på topp här för att ta det tornet och med det så har man då i sådana fall tagit alla tier 1 torn. Man har en ganska stark push här som ni ser, speciellt alltså klart med Enchantress. Om hon kommer hit med lite creeps, nu är hon inte riktigt med dock. Men en DD på en Shadowfiend duger gott och väl det också. Och S4 är med. Och här kommer en inlyftning faktiskt på ja, Samuel, men han har full mana. Men Sai hoppar in framför, jättefint av Sai, men det är fortfarande så att det finns mana på Samuel. Däremot så faller tornet och man har fått det man kom för. Och ja, jag vet inte riktigt om man ska fortsätta här. Bra användning av fågeln såklart från Beastmastern. Ja, nu såg de att den var där bara för det. Men fint ändå att ha den med i fighter. Det kommer att spela större roll senare. Under tiden ser vi att Aoi är här nere och trycker på, som sagt, en ganska girig supportspelare. Ja, här får man nog ta och vända på klacken från Team Secret, annars får man nog, eller? Nej, ja, de har inte tänkt att vända riktigt än. Här kommer Artisi in, han gömmer undan sig själv, Shadow Demon, men S4 blinkar in, får av en jättefin screen of pain på typ halva laget, 3 personer i alla fall, och här kommer man att kunna fortsätta trycka på, kanske eventuellt få det här, till 2 tornet helt garanterat, och Fear, han har trummor och han har ett par dojer och han har en ring. Det är inte någonting man vill ta med sig när man ska på party direkt. Och för party är det här på topplane. Vi ser Queen of Pain har tagit på sig partyaxlarna eller vingarna ska jag säga. Och då, ja, Fear verkar inte ens vara inbjuden faktiskt. Ja. Nu ska vi se här. Ska man fortsätta här i mitten? Det skulle man absolut kunna göra. Dock så verkar det som att nej, det verkar inte som att man ska göra. Kuroki är här och myser lite bara och säger ifrån. Sai, man har rört sig ner här med Sai i alla fall och lite otur skulle faktiskt Summel kunna bli hittad här, eller Fear. De har ju båda två ganska bra metoder att ta sig ut på, men nu är det Kuroki som har blivit upphittad istället. Det ligger en ulti från Fear. S4 bränner av sin ulti och Fear är faktiskt den första som faller. Summel, han kommer dock att klara sig utifrån det här. Tror jag, jajamän. Och det står 6-4 till Secret. Och jag tycker att det känns som att det är Secret som har kontrollen över det här gamet. Det är hela tiden EG som får svara på det som Secret säger eller gör så att säga. Ja, en meka uppe på Artisi, han är på väg mot en BKB. Det känns tryggt.
Level 8 på Beast Master. Ja, det har ju gått väldigt bra för honom för att vara en offlane, absolut. Sai är dock level 7 nu och har kommit med ganska bra i det här gamet. Får se vad det är Sai tänker gå på. S4, han verkar inte riktigt ha bestämt sig än, men det kommer nog att bli en Orchids. Skulle jag tippa på, jag ska följa S4 lite grann här och så ska vi ta upp koppen och skriva Orchids. Jag minns inte vad den kostar, 4075, så han är väl ungefär 3 och 2 ifrån där, eller vad det nu blir. 3 och 3 kanske det blir, i och med att han har den här uppe. Om det är det han ska gå, jag misstänker väl att det är det han ska gå. Det blir väl en timing på runt 17-18 minuter. Det är en okej timing med de itemsen han har, absolut. Frågan är bara om den kommer att vara okej nog. Jag tror att den är okej nog i och med att man har hållit nere Samhail så pass hårt som man har gjort. Och nu är det Samhail, så måste du nog hoppa ut här kanske. Eller ja, PPD kanske är som behöver försvinna härifrån. Ja, S4 hoppar in på PPD och PPD kommer väl att falla här. Jajamän, det är till och med Sai som plockar upp den med sin raket där. S4 har en haste dessutom. Och nu skulle man nog kunna tänka sig lite här ifrån Secret att pusha på om inte Samhail ska vara kvar där. Han blir upplyft och han blir nukad och han faller så snabbt. Secret hanterar Samhail som om de aldrig har gjort någonting annat faktiskt. Spelar väldigt, väldigt fint. Under tiden så får man i alla fall ett litet tröstpris här nere på botlane när man får ett tier 1-torn. Men det är en ganska klen tröst för en väldigt, väldigt fattig familj som är EG just nu. Så vi kollar. Ta en liten snabb titt här. Och där ser vi att Aoi kommer att falla också. Det är S4 som plockar upp den killen. Jo, vi ska kolla lite snabbt nu på grafen bara. Det är ungefär 5-4 000 i XP-ledning till Secret. Inte jättemycket, men guldledningen, den talar sitt tydliga språk. Snart 10 000. Ja, 10 000 efter det här tornet garanterat. Och man kommer ju inte att släppa det här tornet, skulle jag inte tro. Ja, Fear då. Har du plockat upp någonting nytt? Nej, det är ganska snålt på Fears bank, får man lov att säga. Har... Ja, här ser vi också att Rubik har snott Illuminate och det är ju en Illuminate 4. Det är, ja, det är inte riktigt jättemysigt att möta för något av lagen. Men man kan ju även chocka lite mer med Rubiken såklart då, om inte motståndarna vet vad han har tagit. Pappi, är du helt från vettet? Nej, jag är från Göteborg. Men pappi blir inte hittad här i alla fall. Han nej, han klarar sig fint faktiskt. Var lite orolig för att han skulle bli upphittad där. Kurki, vårdare för Roshan. Får se om, ja, de kan absolut ha Roshan. De kanske vill levela upp lite till på Artis i den här Presence of the Dark Lord. Som är en väldigt bra Rosh ability. I och med att det är minus armor. Har de någon medaljong uppe på någon? Det skulle väl vara Pappi i sådana fall då. Nej, Pappi är på väg mot en scepter. Som alltså, ja, jag vet inte, alltså scepten, jag är lite kluven till den. Tycker kanske inte att det är världens starkaste scepter. Men det är i alla fall, man får lite längre attack range. Och det hjälper ultin som gör alltså skada på, extra skada baserat på hur långt motståndaren som vi träffar av spjutet är från hjälten. Ja. Det sker inte jättemycket. Vi kan ta en 18 minuters titt här. Ja, de kommer få det här tornet. Eller så kommer det att bli denied. Tornet kommer att gå ner i alla fall. Ja, det går ner. Men nu är det Artisi för att akta så det inte fastnar i pilen. Det kommer det inte heller att göra. Det ligger en Illuminate från Kirky också för att sätta stopp för den eventuella inhoppningen som är på väg. Vi kollar items lite snabbt här. Vi ser att Pappi närmar sig. Har inte pinnen kvar. Sai har plockat upp en Forestaff som han alltid gör. Ja, Orchidsen är uppe på S4. Ingenting nytt på Kurok igen. Njet. Nu ska vi se här då. Ja, BKB, Omeka, Powertreads, Aquila, Flaska. Bra form på Artisi.
Samael, han har sin Eolus, Universe, han har sin Blink och Aoi, han är på god väg också, han till sin Scepter. Ska se hur mycket pengar Aoi har bara. Han har inte mer än så. Ja, så det är formöverläge helt tydligt, får jag lov att säga, till pojkarna i Secret. Jag ska bara kolla där så. Ja. Jag var typ jätteorolig att jag precis missade en Aegis-stil, men det gjorde jag inte. Det var Artises som fick plocka upp den. Han borde ha en del guld. Nej, han har köpt en Blink där precis. Det var det jag misstänkte, att han skulle köpa upp någonting. Han hade en del guld sist jag kollade. Ja, Kuruki, han kommer att falla här i mitten. Eller, S4 kommer in. Han kommer inte falla. Wow! Det är 3 stycken som är döda för EG. Och det här är en riktigt, riktigt fin inledning på en fight ifrån... ja, här kiggar man till och med ur. Wow, det här var jag inte beredd på. Wow, okej. Okay. Oh, där var jag helt oförberedd på. Det kändes som att man hade tagit hem en tjej när man var 14 och mamma kom in på rummet. Det är lite så kändes det där. Men i alla fall, det är 2-1 i matcher till Team Secret. Eger plockade upp den första matchen ganska så betryggande, men Secret, de svarar med 2 enkla master. Och ja, det är ingenting mer att säga om det, utan det enda jag kan säga är att Dota, det är bäst på svenska, eller hur? Ja. Och det är jag, Blood, som castar den här serien för er i kväll, eller i natt kanske man säger, när det är så här sent. Jag ska ta dra på lite music. Lite låt direkt där. Så. Och jag ska köra lite reklam för er, men sen är vi tillbaks med game nummer 4, Secret mot EG. Är det så att Secret ska gå obesegrade genom hela den här turneringen, eller ska EG kunna sätta stopp för det? Det får vi se, och mycket, mycket mer efter denna lilla paus som kommer nu.